Ja, välkomna tillbaka. Då sitter vi här igen i det här jäkla hålet och vad heter det? Vi ska försöka och få tid i detta. Men vi har ju kommit en ganska bra bit på väg. Vi har ju fått de stora plåtarna är färdiga nu i stort sett. Så det som ska göras nu först är att vi ska lägga igen detta hålet här. Det är ju inte superkomplicerat. Ja, det var bra. Ja, då ska vi se om vi kan ta det. Jag ska inte tjata med om mina klikus, men ni kan ju se här nu hur jävla smidigt det är. Är det någon som undrar om de siffrorna där va, så är det för att jag har, ja, de här är gjorda lite fri här. Så jag har ju stansat in nummer där så att jag får dem på samma liksom ställe. Svårt att jobba med kameran här, men jag vill visa så mycket som möjligt så kan man ta och smälla. Så! Nu gör vi den biten först här. Rätt ner. Så det blir till att första jag ska göra nu det är ju att slipa plåtren så jag har en bra yta att svetsa på. Ja, då blev det ännu mer klikus. Då har vi fått ihop, eller vi, jag har fått ihop den här plåten här va. Som så småningom ska svetsas dit där. Men nu när vi fick den på plats så passar inte den nu va. Det hade jag ju räknat med. Så att jag har tagit en snygg vinkel här och så tagit ut själva. Vad heter det? Vinkeln på den. Så den vinkeln ska givetvis vara samma. Sen så ska vi nu få den till passa. Va? Här är lite lurigt. Det är lite, det är mycket, många plattor som ska mötas och lite så nu här. Va? Så att, men som sagt, vi fortsätter. Jag tänkte jag vill bara göra en liten uppdatering. Så att, ja, det känns som det är tid att börja svetsa ihop det här nu. Här är, vad heter det? Många plåtar för mig liksom. Ja, det är mycket löst här nu då. Och det börjar trilla på plats lite ner här. Det är lite finjusteringar nu jag håller på med, men som sagt, vi är på väg. Så det blir nog fint. Och där kan man säga där att den innerplåten där, jag har förklarat den här filmen, jag, som sagt, där kommer nya va, så att vi tar, den ska sticka ut här va, för den, det är, den ska följa den där va. Och sen i nästa skede när jag gör den balken som jag är kastad va, kommer jag göra en ny balk sen, som kommer gå ner här så. Då ska den ligga liksom i mitten och punktsättas där i den plåten där. Så man inte glömmer den va, alltså det går ju va, men om man nu ska göra leda om som det såg ut på original. Men det syns här nu, vi är nära nu, då ska det liksom mekas till lite och tryckas ihop lite. Den ska ju skäras av där så kommer den lite på det hållet va, och då är det lite övermaterial där och lite så. När den är här då, den här är svetsad där så ska han ju renskäras här va.
Då blir vi av med allt detta här skiten här. Som jag bara kört ut för att man liksom inte riktigt vet var det slutar. Man bör fortsätta. Om man inte är för snäll. Ingen här då. Nu ser jag inte vad ni ser, men det blir säkert bra ändå. Ja, då är det tid att börja sveta lite och kolla hem någonting. För jag måste få någonting på plats om man flyttar lite under på det. Så nu är det sista gången vi ser den i denna skepnad lös. Alltså. Så då har jag lagt svetsprimer där bak. Och svetsprimer där uppe, för där kommer den innerskärmen som vi håller på att göra nu, så den kommer att dansa emot där. Så där vill vi också ha lite svetsprimer som skyddar när den är svetsad. Så då sa vi hej då till den och matar in den i bilen. Ja, då ska vi se här. Då har vi skuret här på glatta livet. Och nu ser vad som händer. Jag har inte haft den själv av innan, så att det är spännande. Ja, där är lite tid där inne. Jag ska skära av den, så ska vi se. Ja, det var ungefär hälften svetsat. Det är ju rätt härligt med det här om man har en... Så jag kan inte snacka för alla MIG-svetsar, men jag kan snacka för min Migatronic. När den är perfekt inställd och man känner att den går som en bil, och då får man ju såna här svetsar. Här hade jag nästan kunnat svetsat, jag kunde ställt ner den och för 30 minuter kunde jag ställt, nästan svetsat utan punkter. Men jag kör täta punkter. Här är ingen risk att tappa på i den svetsen till exempel. Då brukar jag göra så här när jag har svetsat en bil. Så brukar jag slipa den och sen svitsar vi ihop det i där och liksom. Så man inte svettar hela, för det är också valfritt vilket man vill. Men jag känner att det är rätt färdigt, rätt skönt och liksom, tycker jag själv. Slipa den och så slipar man den och sen svitsar man upp där. Sen slipar man den och sen så går man vidare. Så känns det liksom inte. Det blir inte så mycket att slipa. För det är ju det tråkigaste med MIG-svetsning är ju att slipa svetsen när man är färdig. Svetsa är ju inte farligt. Alltså du vet, detta tog inte lång tid. Men nu har jag också varit noga när jag har skurit här och lite så. Så jag har ju liksom, här slog jag upp den lite grann också. Så då ser jag har noll spricka här. Därför bränner det lite hårdare, så man bränner igenom rejält och får en bra genombränning när man har slipat. Detta kunde jag egentligen strunta till att slipa, för här kommer ju en sån kärpapp över. Men det
är liksom en sjuka man har. Man vill gärna slipa det så det ser fint ut när man har målat det innan man lägger på ljudmattan. Ja, då ska vi säga att då börjar jag en sån här, alltså en 3 mm kakskiva. Den är ganska bra att grovslipa med, så jag har inte så mycket papper och annat. Så va, så att jag slipar inte ner det helt som man ser, för ibland har jag slipat så va. Och sen man slipar ner det helt med en sån finare så ser man fan att de inte sträcker. Alltså man ser inte var sprickorna är, vad där de ska svetsa till slut. Så glömmer man, ja då är det färdigslipat får man för sig, men då har man bara slipat ett slipat, man sa så. Så, då är han svetsad. Och grovslipa. Alltså det hade räckt så här, vad heter det, gott och väl för liksom, som sagt, jag kommer julmöta för sig. Men jag kan visa ändå hur jag, mest för att, vad heter det, det är mest för min egen skull när jag ligger här. Får man det ganska fint så är det också lite roligare och vad heter det. Hålla på lite för att bygga upp det, så att man ser att vad heter det, blir finare och finare liksom. Jag använder ju detta nu. Och eftersom de är ganska dyra de papperna, så kan man, det är därför jag grovslipar en gammal kakskiva först. För den är ju liksom förbrukad, det är liksom noll i kostnad. Jag ska slipa lite här, ska vi se. Och skydd på som vanligt, hörselskydd och ögonskydd. Då ska jag släppa färdigt detta och så får vi se hur det blir färdigt. Nu så. Du har ju den färdig och den är väl så gott som osynlig. Lite grann är det, men det kan ju kvitta. Som jag sa, då har det kommit i viken som ljudmatta överallt uppe. Så att, men nu är det roligt att fortsätta. Det är liksom inte slarvat ihop utan det ser trevligt ut, tycker jag. Så då ska vi se vilken nästa plåt blir. Jag känns samma att det blir den där inne, sen tar vi den till sist. Nej, jag är ju inte svetsad här. Det lugnar mig också, för jag kan. Där ska han kanske regleras lite nu. Vi får se. Nu sitter han här. Där är han på plats. Så där ligger han bra. Jag tänkte du kunde vara roligt visa när man håller på lite grann också. Som sagt. Tjot. Men det är ett smidigt sätt med de här klikusarna. Jag får ofta frågor på vad man köper och vad de heter. Jag gör inte reklam för några firmor här, va? Men jag ska skriva vad de heter här. C-L-A-C-U-S.
googla på Kleiko så blir det säkert rätt. Annars får ni fråga mig igen på kommentarsfältet om ni inte hittar någon. Så att ni ser där. Jag har ju, så här är det svårt, för man har ju bara två händer. Ska man både hålla den och vad heter det? Visst, man kunde sätta någon punkt där och hållit, men nu ska jag ska även skära, nu ska han ju skäras där också. Så, då kan jag rita den där. Då har jag en, när den är skuren där, så ska jag ju svettas där och runt om lite sådär, så att vi får den rundningen där. Nu sitter han fast där, så det är bara till att märka ut. Det är alltid samma ställe, det är det jag vill ha sagt. Va? Så att... Ja, då var vi färdiga där. Och vi var färdiga där. Nu har jag satt den plåten också. Nu är det den kvar här. Och sen en liten där uppe. Men vi ska attackera den här nu i meningen. Så det var skönt. Det börjar närma sig drastiskt som av oss. Mycket, mycket olika plåtar. Och här är jag inte satt nu. Så här har vi lite grann av våra nu om vi vill. Så att... Men vi kommer ditåt, sakta men säkert. Men det blev ganska fint, det tycker jag. Sitta att han lär upp och liksom, ja. Det får man vara nöjd med. Det känns så i alla fall. Så, nu så. Sicke. Herre Jesus, vilket projekt det blev, det här lilla hålet. Det blev rent nytt. Det blev fan ingenting kvar. Alltså här uppifrån har vi bytt hela vägen där. Hela den är ny och så där bak. Nu är det en plats kvar, det är den som ska sitta där uppe. Den giter jag inte göra ikväll, så det får bli imorgon. Men en liten uppdatering. Nu är det färdigt här inne så gott som. Alltså. Ja, då ska vi se om vi kan knyta ihop säcken här och göra det sista här inne i morgon. Här är en liten bit här. Va? Den kan jag inte svetsa förrän jag har fått upp bilen på luften och fått väck den gamla balken där. Och lite så, här, så ska den sys ihop med... innerplåten där. Men det som är kvar att göra nu är ju då denna här ska göras nu. Den biten ska göras nu så vi får ihop den. Men jag tror att vi kortar ner den så vi kör den där och där vi har den nu. Jag har inte såg av mer för det är ju främst av plåten. Så att så någonting ska det se ut. Så det ska vi göra nu. Sen är vi ju färdiga här inne. Så jag såg att när man lyser här nu så är det lite små porer och sånt. Men de svetsar jag på andra sidan. Jag ska visa det sen när vi kommer så långt. Så är det alltid när man kör kant i kant. Eller alltid är det kanske inte. Men oftast är det så att man får några små porer. Hade det varit utan på bilen. Alltså när man ska lackera så hade jag ju tändspacklat den biten. Då hade jag stängt igen alla porerna och så hade jag fått den kungen. Det är ganska nära här. Det är lite grann där som man kunde slipa lite kanske, men som sagt, det är dumt att överarbeta. För det är ju också så, ju mer man slipar, ju mer är den friska plåten slipar man ju bort i regel. Ja, då var det primat lite här också för att hålla det. Så ska den ju sitta så. Så ska den brännas fast där. Sen har vi det ganska likt på bägge sidorna. Och som jag sa, den där, den följer med senare skede. Ja, då var den färdigsvetsad. Jag ska sätta fast den i två punkter där också. Det här är ett litet experiment. Detta här har jag snackat med Bengt Blad. Han är ju väldigt duktig plåtslag. Han är en av de mest kända. Han har ju skrivit böcker om detta och sånt. Och han är så salt så han borrar inte. Utan han
förborrar inte hålet, utan han borrar efter det så man får en gröpning, va. Jag var inte så tuff i något, för jag är rädd att jag borrar igenom, va. Och, ja, man borrar ju så han får en gröpning, så svitsar han i den här, va. Nu har jag förborrat med 4 mm spår. Och vi hade ju det upp i en diskussion på eller något på min sida, att man skulle köpa en sån där som stansar ut hålen i luftdriven, och då blir de inte mycket större, men det är lite lite, för du, det är ju risk att du bara bränner igen hålet, du bränner inte ner i den plåten där, du bara svetsar igen hålet när det är så lite. Så jag har satt på ett 7 mm spår här nu, så ska vi se om man kan göra det först, sen kan man ju borra upp det lite så. Då betyder det också att man kanske kör väck lite grann av svetsprimern i hålet. Det betyder också att man borrar, alltså jag är rädd för att man gör så som Bengt, han är van vid. Han är ju, han har hållit på med detta 50 år, så han vet ju exakt vad han gör. Det gör inte jag nu riktigt, för det är lätt att man borrar igenom. Men då har jag borrat upp hålet på plats istället. Jag ska höja svetsläget på, eller ampere på min svets, så ska vi se. Eller har höjt min svets till 5. Och det är lite svårt att säga liksom, för det är från olika från svets till svets. Till exempel när jag svetsar här så sätter jag ner dem till 2, va. Och vissa läger kör 3, det är lite där. Men 5 är ganska högt. Vi ska prova att säga, så man får en bra genombränning i svets. Nu ser man kan stå här utan att välta kameran. Det är lite bökigt. Ja, den brände riktigt bra. Där är lite grann, en lite miss där. Jag står lite dåligt här med kameran. Tar vi andra som vi håller på ändå. Jag sitter lite dåligt, det kan jag erkänna. Så! Ja, den plåten får man ju spränga lös. Så är det ju. Den sitter ju som berget. Jag har gjort så på ett annat ställe, så jag ska prova att borra lite först, så ska vi se. Ja, då är vi fanta med färdiga här inne. Det var ju ett brutalt jobb som jag sa innan. Nästa blir nu, vi ska fortsätta, va? Men balken ska pussa in, sen är vi helt färdiga där inne. Ja, det är det sista här då, det är ju att snygga till allt som jag har kört igenom här nu när jag har byggt inre tröskellådan och det gör, eller vet du, vinkeln som golvet ligger i och här, det ska bort nu. Ja, jag är faktiskt nöjd. Det är jag. Jag ska såga den där bara. Så, väck med han där. Så ska den renslipas lite där. Svetsas ihop där. Sen är det några små, vad heter det, man kan säga där. Som ska svitsas igen. Som lite på. Sen är vi färdiga här. Ja, då blir även den färdigrensad och svetsad och renskuren, och han stämmer ju jävligt bra här. Man kan se liksom att vi har, eller vi, jag sa vi hela tiden, men det kan jag väl säga att måtten stämmer bra här, va. Det är lite grann så som ska slipas till, men jag gör det i sig när jag tillverkar detta här istället, va, utan får inte överarbeta det nu. Men det blir ganska vackert, tycker jag. Kommer här då ytbehandling på detta, så är det ingen som kommer att säga det. Att det är gjort. Det är några svetsar där också ska slipas. Men det blir också när vi gör balken där, så snuggar vi till det. Va? Då gör man slutfinishen. Nu är det mer lite grovt. Så det får vi vara nöjda med. Så då är vi färdiga. Samma nice. Det var faktiskt en ganska jobbig avdelning detta. Allt blev nytt. Inget gammalt sparat. Så kasta ut allt uppe istället. Det är väl bäst många gånger. Ja, då var vi färdiga med detta avsnittet. Det var en brutal lagning detta här i den lilla hörnan där. Och svårt att komma ut och kameran hade jag framför mig och lite så. Men jag får vara nöjd. Det blev
ganska bra faktiskt, det tycker jag. Så nu är det nästa att attackera. Här är ju lite rost här också, om man säger så. Så att den här ska vi försöka få på plats i kanske i nästa avsnitt. Jag har inte riktigt bestämt mig hur jag ska gå ut vägen. Men på plats ska han ju. Men vi måste ju bli med den rosten. Den vill vi ju inte ha kvar. Vi har lagt allt det andra jobbet i den. Så att... så det blir väl lite i nästa avsnitt med den och kanske lite annat här i bottenplattan. Så vi får se. Det bygger lite på inspiration och tillmodighet och gå framåt och göra alla små lagningar också som ska göras innan man kan slutföra det stora. Ha en fortsatt fin helg och en fortsatt fin vecka. Det kommer med. Ha det bra. Hej på er.